Max, fattar inte. Oh, den här är ju lätt. jag går först här. Ja. Funky boy. Oh yeah! Jag nu vill jag göra det. Jag tror man ska gå med de här små benen. Eller vad det är. Jag vet inte. På korta ställen. Okej, okay, det känns som att vi lever på en väldigt smal lina. Ja, väldigt enkel bana där. Men inne... Vad fan? Ta vad bra vi är på den här. Nej, okej, Niklas, ska du köra? Så jävla kul. Oj, det är jag som lever. Nej, det gör jag inte. Shit! Nytt försök! Oh! Ja, det var en heroisk rescue måste jag säga. Du hade kunnat klara dig själv. Okej, okay, vänta. Jag kör eller? Nej, du kör. Okej, okay. Okay, jag kör. Men hur fan kan man inte rädda och då? Okej, okay, nu är det ganska bra läge där. Sakta men säkert. Vad bra, djur jag dör. Nej, det kan vi inte. Oh my god. Okej, okay, den här går inte upp på YouTube. Worst bailing escape run in history.